Idol är tillbaks. Är det femte säsongen, avsnitt 6 eller 7 kanske? Någonting sånt. Det här började för några år sedan. Min familj bad mig, vi satt och glodde på TV4 och på Idol-programmet på där på TV:n då. Så sa de åt mig att istället för att sitta där och glo så skulle jag gå till min studio och sjunga någon av låtarna som de framförde. För att se hur det lät när jag gjorde dem också. Ja, så jag gjorde ju det då. Och sen har det fortsatt i den stilen. Det är väldigt roligt, jag får prova att sjunga låtar som jag inte har sjungit tidigare, olika, alla möjliga genrer och sådär. Det är inte för att klanka ner på någon på något sätt, utan bara ett sätt för mig att ha något för mig under hösten när jag inte är ute och spelar så mycket. Så är det, och nu är det dags igen. Och den här låten, herregud, jag kunde inte motstå. Jag har ju sjungit den här lite grann förut. För en 7-8 år sedan så dök den upp ibland på min repertoar. Från början sjöng jag den i ett radioprogram i Sveriges Radio. Var något specialuppdrag jag fick. Och sen hamnade den lite, och så körde jag lite grann då och då. Sådär. Men sen har den fallit i glömska, och nu när den fanns med bland de valbara låtarna så kände jag ju att jag måste köra den här låten. Så är det. Så nu ska vi göra ett försök. Det var många år sedan sist, men det ska bli väldigt roligt att försöka göra en vettig version av Guldet blev till sand. Jag och gitarren och ni. Nu kör vi. Han kom med mig när jag drog bort en våren. Som en hund följde han mig tätt i spåren. Och jag var glad åt hans sällskap när jag sökte guldets land. Men Kristina, guldet blev till sand. Vi slet ont, ja, allt gott fick vi försaka. Ofta grät han och bad, ta mig tillbaka. Men jag vägrade alltid, fast jag tvekade ibland. Åh, Kristina, guldet blev till. Man hör vatten som porlar när ens huvud står i brand. Åh, Kristina, guldet blev till sand. Och jag som var hans kamrat, jag tog honom
Så där någonting då. Gullet blev till sand, blev veckans idol avsnitt. Tack så hemskt mycket för att ni lyssnar och tittar. Det dyker upp lite folk då som faktiskt tittar på det här och lyssnar, och det gör mig väldigt, väldigt glad. Så kom gärna fram och säg det om ni ser mig någonstans på Hemköp eller ishallen eller någonstans jag brukar röra mig. Eller skriv någonting bara. Det gör mig så glad. Och glöm inte Barncancerfonden. Det går att göra en litet bidrag till insamlingen där som jag gör, och hur man gör det står i texten till den här filmen. Tack så hemskt mycket för den här veckan.